Sådär, då kan jag förenkla den här så långt som möjligt. Och här så tar jag och tittar på, här har jag en parentes upphöjt till två. Så jag ska börja med den. Men jag kan också förenkla lite grann samtidigt. Fyra och tre, de siffrorna låter jag stå kvar. De kan jag inte enkelt dela på något sätt. Men däremot här, jag har ju faktorer här. Så här kan jag förenkla. Här har jag a upphöjt till 3 och där har jag delat med a upphöjt till minus 4. Och då är det ju så här att har jag någonting a upphöjt till x delat med a upphöjt till y. Sådär, så är det här detsamma som a upphöjt till x minus y. Så jag kan ta den exponenten som är 3 och ta minus den exponenten som är minus 4. Och minus minus blir plus så det här blir 3 plus 4 som är 7. Alltså 4A upphöjt till 7. Nu ska vi se, då har vi fixat till de där två. Och sen gör vi likadant här. B upphöjt till minus 2. Delat med B. B, det är samma som B upphöjt till 1. Och då kan jag ta den exponenten minus den exponenten. Då blir det B upphöjt till minus 3. Så jag skriver här B upphöjt till minus 3. Sådär. Då har jag löst till det här i alla fall så att det står mycket mindre här. Och sen då så använder vi potenslagen som säger det att om det står en parentes och inom parentesen har flera faktorer. Så ska varje faktor upphöjas till den här exponenten. Så 3 upphöjt till 2 Det är 9, ett gångertecken där och gångertecken där. Och sen A upphöjt till 2. Så. Och nu kan jag ta 9 delat med 3. Det går 3 gånger. Och så sen har jag gånger 4. Och sen a upphör till 7. Gånger a upphör till 2. Så då kan jag addera ihop de här båda exponenterna: 7 plus 2 ner 9. Så a upphör till 9. b upphör till minus 3. Så, och så sen då ett sista steg. För här så kan jag skriva ihop 3 gånger 4. Det är 12. A upphöj till 9. B upphöj till minus 3. Så där.